Daniel Tigers kvarter. Vi åker hem med jordgubbar till våra pannkakor. Vill du också följa med? Följa med. Vill du också följa med? Tack Julius. Då så, nu måste vi tvätta händerna. Vi kan ställa jordgubbarna här så länge. Kan du ta mina? På med tvål. Tvätta noga överallt. Okej. Oj vad det skvätter. Ren och fin. Ska jag följa och rensa jordgubbarna då, så kan ni två vispa smeten, okej? Okej. Ja, då ska mästerkockarna sätta igång. Det lilla förklädet får du och det stora förklädet får jag. Och så behövs bara några saker för att fixa pannkakssmet. Bara några? Ja, det här kan du ta ett liter mått. Okej. Först mjöl. Mjöl, du. Bra, bra. Jättegott. Och så bakpulver. Bakpulver. Salt. Salt. Mjölk. Försiktigt. Sen tar vi mjölk. Och ägg. Och till slut tar vi ägg. Okej, mästerkocken. Dags för dig att blanda pannkaksmeten. Tack min assistent. Blanda med mig. Blanda. Och här kommer den viktigaste ingrediensen av alla. Jordgubbar. Blanda. Bra blandat. Inga klumpar. Daniel, ska du och jag duka medan pappa steker pannkakor? Ja, okej. Ännu gott mamma, mig och pappa. Jordgubbspannkakor. Direkt från trädgården. Hjärtformade. Men vänta nu. Var är jordgubbarna? Aha. Du måste titta riktigt noga, för du kommer se svaret då. Jag måste titta riktigt noga, för jag kommer se svaret då. Nu ser jag. Jordgubbarna finns inuti pannkakorna. Jag skulle aldrig glömma att ha jordgubbar i jordgubbspannkakorna. För att jordgubbar är... jättegoda! Pappa, kan du ta ett kort av min pannkaka? Okej. Säg... jordgubbe! Jordgubbe! Namna, gaffel, servett, ketchup, salt. Glöm inget nu. För nu är det dags att hålla för ögonen. Håll för ögonen du med. Okej, nu får ni titta. Så, vad är det för något som fattas? Ja, vad fattas? Ketchupen är borta. Ja, du hade rätt. Det var ketchupen som fattades. Din tur. Okej. Kom ihåg allting som står framme på bordet. Och nu, håll för ögonen. Okej, nu får ni titta. Vad är det som fattas? Mjau, mjau. Saltet! Du hade rätt! Saltet var borta. Hejsan, jag är Madame Salt. Hur står det till, herr Ketchup? Bra tack. Jag väntar på att bli hälld på någons mat. Jag med. Väntar och väntar på att hamna på någons mat. Pappa, ursäkta. Kommer maten snart? Inte riktigt än, Daniel. Vi får vänta en liten stund till. Vänta och vänta. Tänk om saltet och ketchupen kunde leka med oss på riktigt. Ja! Nu fick jag en idé. Om vi leker en låtsaslek kanske det går lättare att vänta. Vill du leka en låtsaslek med mig? Vi kan låtsas att sakerna på bordet kan leka med oss. Kom och se vår middagsplan. Jag är gaffeln som bär mat upp till din mun ifrån ditt fat. Jag är kniven för varje rätt. Lagom stor munsbit skär jag lätt. Torka mun med oss!
Jag i skeden, jag tar ett lass av soppa och sås och smaskig glass. Använd oss när det är mat. Vi ger vår middagsshow här vid bordet. När du fyllt ditt fat. Visst var det grymt kul. Varsågoda, er mat. Oj, vad fort tiden verkar gå när man låtsas mat. Grönsakssoppa till mamma och pappa Tiger. Tack så mycket, prins Tisdag. Och grillad fisk med spenat till Henrietta. Tack så hemskt mycket. Kyckling med broccoli åt Daniel. Tack så hemskt mycket. Nam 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 som smakar mums mums mumsigt. Här har vi spaghetti med köttbullar åt Kattis. Ja, mums, vad gott. Det här doftar verkligen jättegott. Jättegott. Mixat simmar på, min favorit tigerfamilj. Och hej kompis, vad kan jag göra för er idag? Vi skulle vilja överraska mamma med att baka bananbröd. Vilken trevlig idé. Vi vill göra det till en affär. Något man gjort själv är ett sätt att visa sin kärlek. Just det. Något man gjort själv är ett sätt att visa sin kärlek. Vi hjälps åt att baka först. Sen tar ni med brödet hem till henne. Vad bra! Då så, vilka ingredienser brukar man behöva för att baka bananbröd? Bananer. Jättemånga bananer. Ja, just det! Först skalar vi två bananer och så mosar vi dem. Ja, så där ja. Perfekt. Okej, Daniel. Mosa nu bara. Mos, mos, mos. Och nu så ska vi ha två ägg. Okej, Daniel. Jag knäcker äggen. Du räknar. Ja, okej. Räkna med mig. Ett. Två. Och nu ska vi blanda ner den här brödmixen. Och Daniel, kan du skaka i tre skvättar från kanelburken? Men du ska få blanda ner en kopp mjölk i smeten först. Här kommer mjölken. Skak, skak, skak. Härligt. Nu lägger vi till en gnutta kärlek. Mua. Och nu ska här vispas. Vispa, vispa, vispa smet. Vispa, vispa, vispa smet. Vispa du med. Vispa, vispa, vispa. Vi häller över smeten i formen. Som ett hjärta. Och sen ska den stå i ugnen ända tills... Det plingar! Och nu börjar den svåraste biten. Att vänta. Ja, att vänta är svårt. Men jag vet vad vi kan göra medan vi väntar. Vi låtsas något. Vi kan låtsas att alla köksredskap i bageriet uppträder med sång och dans. Vi bakar med kärlek. Kärlek. Många saker hjärtan ska vi ha. Och kyssar ger en sån härlig smak. Vi bakar med kärlek. Kärlek. Stjärneklitter ska den vara sen. Rör ihop allting och blanda runt igen, igen, igen. Vi bakar med kärlek. Vi bakar med kärlek. Visst var det grymt kul! Åh, härligt! Vårt bananbröd är pling! Ja, jag menar klart! Mamma kommer bli så förvånad och glad, tror du inte? Nu ska vi ta kort, stå still! Tack, pappa! Åh, det är havregrynsgröt! Det är det bästa jag vet! Finns det gömda blåbär i den idag? Ja, det får du veta om du äter av gröten. Det är nästan som att leta efter en skatt. Ska vi kolla efter blåbär ihop? Säg till mig om du ser ett blåbär. Här är ett. Nam. Säg till om du ser något mer blåbär. Här är ett blåbär till. Var gröten god idag, Daniel? Jättegod! Havregrynsgröt med blåbär är det bästa jag vet. Frukostgröt, cha-cha-cha! Frukostgröt, cha-cha-cha! Jag gillar gröt med gömda blåbär i! Ja, med små blåbär i! Det är mums för magen! Det är mums för magen! Frukostgröt!
Nom, nom, nom. Välkomna till mitt bageri! När någon fyller år är det bästa jag vet! Vilken tårta ska jag vispa ihop till din födelsedag? Hoho! Jag har stora tårtboken. Och här finns en bild på en tigertårta. Hoho! Du kan ju ta en tigerfödelsedagstårta. En tigertårta vore grymt schysst! Jag ser en tigertårta. Ja, det bästa av allt. Ni får vara med och baka nu och spritsa dit alla strimmorna själva. Hoho, hoho, strimmor. Vill du hjälpa mig att spritsa strimmor? Grymt schysst. Vi ska göra 3 svarta strimmor. Räkna med mig. 1, 2 och 3. 3 svarta strimmor. Och nu, alla bagare, gör vi 4 orangea strimmor. Räkna med mig. 1, 2, 3 och 4. Åh nej! Jag kladdade! Vad hände, Daniel? Jag är så besviken! Vi förstörde tårtan med en massa kladd! Ja, det var förstås synd. Men jag brukar säga... Ta det som känns fel och vänt på det helt. Det kan bli något bra. Ta det som känns fel och vänt på det helt. Det kan bli något bra. Men vad kan bli bra med en massa kladd? Men du, kladdet kanske skulle kunna föreställa någonting annat. Ja, kanske mer ett lite längre streck. Så här. Ja, den ler! Känns det bättre nu eller är du fortfarande besviken? Nej, jag är inte besviken längre nu. Jag såg kladdet från ett annat håll och vände det sen till något bra. Tårtan är strimmig och den ler. Det är faktiskt jättebra. Och nu har den 2 blåbärsögon också. Titta, åh vad gullig den blev nu. Jag älskar min födelsedagstårta. Topsen galopsen. Vad kul att du är nöjd med den. Mamma, titta vad jag är stark. Jag kan väl få bära min tårta alldeles själv. Okej, ja Daniel, du får bära tårtan. Yippie! Okej, jag har den. Nu går vi tigertårtan. 1, 2, 3! Försiktig, Daniel. Hej då, bagertagget. Tack så mycket. Välkomna åter. Hallå, hallå, där inne. Hej. Nå, hur är det med min äventyrstiger nu då? Grymt bra. Pappa var ett pajasmonster och jag hittade honom. Ett pajasmonster? Det var något nyttigt. Pappa hittade på det. Ja, det låter kul. Vill du ta paus från ditt äventyr och hjälpa mig ut i köket? Ja, det vill jag. Jag vill hjälpa till. Okej, får se vad som behövs. Vad lagar du för något? Jo, eftersom Madelina kommer hit att äta middag med oss ikväll. Ja! Ja! Hur som helst, så fick jag lust att göra något nytt till efterrätt. Det heter bananslurp. Bananslurp? Vad är det? Jo, jag la bananer i frysen förut. Vad kalla! De är djupfrysta. Och nu ska vi lägga dem i mixen. Så här. Sätter på locket. Och sen kan vi trycka på startknappen. Tillsammans. Okej, beredd. Och stopp! De ser inte ett duggljud som bananer längre. Nej. Nu är det bananslurp. Har du lust att smaka och säga om det är gott? Smaka? Men tänk om jag inte gillar det? Tja, du provade ju en ny lek idag. Kan du inte prova en ny smak också? Man måste smaka på något och se om det är gott. För ibland kan det vara supermumsigt. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Okej, jag smakar. Och ser om bananslurp smakar gott. Så ska det låta. Daniel, vi kan provsmaka tillsammans. Redo? Smältande. Banansmakande. Och kallt. Och sött.
och det smakar nästan som... ja, bananglas! Jag gillar banansrör. Vad bra! Jag gillar det också. Och så är jag så glad att du smakar det på någonting nytt också. Jag med! Banansrörp är gott! Verkligen. Det blir perfekt som dessert när vi har ätit grönsaksspaghetti till middag. Grönsaksspaghetti? Vad är det? Vill du titta? Ja! Här är spagettin. Och de här grönsakerna häller man ovanpå spagettin. Och då blir det grönsaksspaghetti. Jag har aldrig ätit grönsaksspaghetti förut, vet du. Jag vet. Du får smaka på något nytt igen. Vi börjar med att skölja av paprikan. Sen tar vi en kniv och skär den i bitar. Men du, Kattis, skulle du vilja smaka först? Man måste smaka på något för att se om det är gott. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Okej, jag smakar. Den var... god! Knaprig och söt. Mjau, mjau! Jag gillar paprika. Jag smakar på alla paprikor nu. Gul paprika, orange paprika och grön. För nu är paprika min nya älsklingsgrönsak. Får jag smaka på en körsbärstomat också? Ja, visst! Jag gillar snäs med körsbärstomater också. Ska du inte passa på att smaka på en morot? Jag tror morötter är för hårda för mig. Du måste inte tycka om allting. Men var stolt över att du vågade smaka på alla grönsaker. Just det. Jag smakar det. Jag är bra. Mjau. Vad sägs om att göra en stor grönsakssallad till Mellis? Och massor med paprika vill jag ha. Grönsaker är goda. Ja! Man kan ta en liten bit sån här och en liten bit sån där. Och lite av det här och sen lite av det där. Man måste smaka på något för att se om det går. Smaka på en morot. Ett knoprigt mellanmål. Eller täta tomater. Om vill jag mumsa på. Man måste smaka på. Smaka på jordgubbar för det är jätte. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Man kan ta en liten bit som här och en liten bit som där. Och lite av det här och sen lite av det där. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Man måste smaka på något för det kan vara gott. Så gott. Ursäkta, orkar du dina morötter? För de är jättegoda! Du kan få mina morötter. Jag kan byta dem mot dina paprikor. Är det någon mer som inte vill ha sin paprika? De är mumsiga i magen. Imorgon ska jag smaka på paprikamacka, paprikaspaghetti och paprikapizza. Jag gillar att prova ny mat. Vem tar te? Jag skulle vilja ha lite bananté, tack. Okej, jag häller upp åt dig. Jag vill det, för jag kan hälla upp själv. Här får du banante på födelsedagen, Ebbot Apekatt. Oj. Puh. Prinsessan Gullrosa Lille Gullegris, vill du också ha te? Jo, tack. Jag vill också dricka te. Oh, försiktigt, försiktigt. Grymt bra! Björn och Björn vill också ha te nu. Grr. Okej, ett ögonblick bara. Varsågod. Mjam, mjam, mjam. Mjam, mjam, mjam. Det var jättegott. Mjam, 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 mjam. Oh, jag måste hämta en sak till. Det här födelsedagskalaset är så himla kul. Hoppas du är nöjd med födelsedagen på Apekatt. Vilket trevligt kalas. Ja, jag har en idé. Vill du leka en låtsaslek med mig? Bra, vi kan låtsas att alla gäster på kalaset är levande! Välkommen!
välkommen, välkommen. Välkommen på tekalas, du är hedersgäst. Visst är det kul med tekalas, det tycker vi är bäst. Smaka Björnes goda blåbär till en kopp te. Det är det godaste björnar vet. Eller så tar du rosa te som jag. Det tror jag att du tycker smakar bra. Du kanske vill dricka tigerte. En tigerrandig kaka till det. Vi har så kul varenda dag med Daniel på vårt tekalas. Visst var det grymt kul? Nu kommer jag tillbaka. Titta, vi har fått bananmuffins att äta till. Daniel, vill du ha lite te också? Ja, tack gärna. Okej. Mm, njam, njam. Åh nej, men mjau. Åh nej, jag spillde te precis överallt. Mjau, mjau, jag är ledsen. Men jag kan ju hjälpa dig att torka upp. Men det kom vatten överallt. Men det gör ju inget. Jag kan ju hjälpa dig att torka upp det för att... Vänner vill hjälpas åt och det gör vi två. Vänner vill hjälpa. Okej, vi kan torka upp det tillsammans. Kom, vi hjälps åt, vi två. Vänner vill hjälpas åt och det gör vi två. Daniel, jag är glad att du är min vän. Vänner vill hjälpas åt och det gör vi två. Kram, Daniel. Jag vill gärna hjälpa till, det vet du. Såna här gröna äpplen älskar jag. Akta lite. Gör det. Ja, snygg lyra. Ha det. Oj, vad snabba ni två är. Vi är inte stora nog för att plocka äpplen. Men vi är tillräckligt stora för att fånga äpplen. Var och en är lagom stor. Lagom stor att göra något. Vi är lagom stora att ta äpplena till kung Frida. Tillsammans! Hallå, hallå, hallå! Här har vi äpplen! Bupsi, bupsi, bupu! Men vad fint! Det enda som fattas är min älsklingsfrukt. Det sällsynta gyllene päronet. Det sällsynta gyllene päronet! Det ordnar jag! Kan du hjälpa oss att leta? Vill du? Kom då! Letar och letar. Ja! Ser du också det där? Något glänser som guld vid det här trädets rötter. Det är ett sällsynt gyllene päron! Det måste ha fallit ner från trädet. Nej! Min hand är för stor. Jag når inte in. Är du för stor för att nå det gyllene päronet? Ja, jag är för stor. Prins Onsdag, tror du att du kan ta det? Ingen aning. Försök! Jag testar nu. Okej, jag försöker. Ja, jag kan få in handen under roten. Jag känner päronet. Jag tror jag kan få ut det. Ja, jag fick ut det! Åh, snyggt gjort! Bumli, bra! Var och en är lagom stor. Lagom stor att göra något. Som att nå ett gyllene päron. Vi ger det till kungen och drottningen. Det gör vi. Skulle du vilja bära det, Madelina? Åh, ja! Ett gyllene päron. Jag bär ett sällsynt gyllene päron. Tum-tada! Här är ditt sällsynta gyllene päron. Hurra! Nå, vem utav er hittade det? Ja, Daniel hittade. Jag lyckades få tag på det. Och sen var det Madelina som bar hit det. Men vad roligt att ni alla är stora nog att hjälpa till. Nu vill jag hälsa alla välkomna att vandra över till buffébordet. Det blir bär- och fruktplockardagsfest. Hurra! Ja! Oj, se vilken stor picknickkorg vi har. Här finns allt som behövs när man ska på utflykt. Grymt! Jag älskar när det är picknick. Julius är här. Kliv ombord. Jag går först. Och vad bra det känns att vi ska gå på picknick. Länga upp den. Men hallå, vi kan hjälpas åt alla tre.
Ja! Vi är stora och starka. Jättestarka. Ja, då sa Julius. Kan du skjutsa de alla tre till Klockfabriksparken så är du snäll. Pappa Tiger möter er när ni kommer fram. Okej, kung Freda. Jag menar pappa. Hej då då. Vi ska på picknick och vi har en korg med god och nyttig mat. Vill du också följa med? Följa med. Vill du också följa med? Hej på er. Hej. Hej. Tack Julius. Bra dag att ha picknick på. Eller vad tycker du? Det är min pappa. Han jobbar här inne på klockfabriken. Mm. Akta försiktigt. Okej då. Då är det bara att duka upp. Hoppas det inte blir regn. Okej. Först måste vi breda ut picknickfilten. Ett, två, tre. Sen äter vi vår picknickfrukt. Kan vi inte leka en lek om vilken frukt vi ska ta? Ja, det kan vi göra. Jag har ett förslag. Vi är på kunglig picknick och jag väljer ut en frukt som börjar på bokstaven Ä. Ä som i... äpple. Bupsi, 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 bup. Bada, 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 bo. Vi är på kunglig picknick och då väljer jag en frukt som börjar på bokstaven B. B som i... banan. Bupsi, bupsi, bup. Vi är på kunglig picknick och jag väljer ut en frukt som börjar på bokstaven D. D som i... druvor. Bupsi, druvor, bupsi, druvor, bupsi. Tack så mycket, vad gott. Och nu ska vi äta. Nom, nom, nom. Oj, oj, oj. Nu så slår det snart jämnt. Kommer strax. Okej. Okay. Okay, jag vill se snart. Vråla om det är något.